Hejsan allihopa, välkomna tillbaka till Unravel. Förra avsnittet så körde vi den här banan, The Letter, och det är en av tre bonusbanor i Unravel-sagan. Och vi ska fortsätta med Winter Sun. Och vi ska avsluta hela den här gameplay-serien med Rust. Så vi hoppar in och kör lite Winter Sun. Jag tyckte The Letter var en otroligt härlig bana, och här verkar vara lite mer av vinter. Nu är vi lite längre i gången. Snackar vi kanske januari, februari här. Här var det mycket snö. Ser helt fantastiskt ut, men det är juni nu, det är mitt i sommaren. Men man blir lite sugen på att svalka sig i snödrivan någonstans. Oj, oj. Det var allt. Aha, snöbollseffekten. Nice. Snyggt. Alltså vad snyggt de har gjort snön i det här. Nej, jag blir jättekall där. Så. Lite minnesbild. Jag är ute och går med stavar, verkar som. Och tjena. Lite väl tung snö där. Ja, lite mera garn har vi i alla fall. Jag kollar så att mycket fungerar. Jag blir alltid lite så här fundersam när jag... Åh, nu kommer vi smälla igen. Yes. Nej! Nej! Vad var det där då? Kan jag fortsätta här eller? Kunde jag till det? Känns som att det är så mycket hemligheter där, men känns som att jag kanske får en video enbart på att fånga alla såna här hemlighetsbroscher och sånt. Äsch. Kom igen nu. Satan, den blir ju stor som helst den här snöbollen. Den blir helt vit, stackars Jarny. Wow, snyggt. Det var precis. Var ska jag nu då? Okay.
bygger en bro där. Väldigt snötyngda träd. Jag tycker snön har gjort helt fantastiskt bra i det här spelet, måste jag säga. Oj, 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 tjena. Han fick en flygtur. Precis att det räckte. Aha, okej. Ska vi tillbaka ut igen? Så, nu går det sönder. Yes. Oho, oj, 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 oj. Fan vad kul. Ja. Vi ska åka lite träbåt. Alltså jag är ju hur kär i den här banan som helst. Det här var ju helt fantastiskt roligt. Efter allt helvete med del 6 så känns det som att det här är ju rena walk in the park, skulle jag på säga, men kanske får ändra mig. Det var lite väl intensivt. Nej! Ah, vad dumt! Nej, så jag skulle ju såklart ha väntat lite grann. Ja, men vi tar det första steget där då.
Åh, vad kul. Åh, helt fantastiskt. I love it. Kom igen. Jaha, okej. Okay. Undrar om jag ska bygga en bro där kanske. Nej, det kan jag inte göra. Jag ska nog bara få ner en sån där kotte igen så jag kan göra en snöboll. Möjligtvis någonting att slå sönder isen med i alla fall. Ja, men titta. Jag har ju... Jag har en till träbåt. Juhu! Yes. Det var ju skitkul. Jag måste skaffa sådana själv. Jaha, en isborr hittade jag då. En skoter. Ingen känt märke tydligen, men i alla fall. Jaha, jag kanske ska ha med den där snöbollen, ja. Nu ska jag ta min boll och gå till fotbollsplan. Nu händer det grejer, vet du. Ahahaha. Jaha, rådjur. Snyggt. Som man tänker, man har så mycket här framför liksom främre bilden, men det händer otroligt mycket i bakgrunden också. Det är ganska fantastiskt. Tycker du jag i alla fall? Nu ska vi hoppa lite. Tjoho! Aj.
nu vet jag vad jag ska göra. Så här. Så där, vi ska upp med bollen dit. Snöbollen ska i kaffepannan. Se det vet du, tänkte jag till lite grann. Och där var det. Det hittade vi ytterligare en brosch till albumet. Cold but warm. Ah, underbart. Då har vi del 8 avklarad i Unravel-sagan. Då är det bara en del kvar och det är Rust. Och den kommer komma upp så snart som möjligt. Ja, den ska nog säkert i mitten där, tänker jag. Kolla för säkerhets skull, men jag tror det är nog bara Rust kvar. För alla i det rummet har vi gjort. Ja. Winter Sun har vi där och sen har vi Rust. Sen är det nog klart. Eller? Det vart det ju. Last Leaf. Aha. Så där, den har inte jag sett tidigare. Vi har två banor kvar. Vilket betyder att det kommer bli totalt 10 delar. Där har vi det. In och gilla vår Facebook-sida, The Swedish Game Vikings. Vår Instagram med samma namn. Även vår officiella Twitch-kanal med samma namn. Till nästa gång så kommer vi köra Rust och sen så kommer vi såklart köra Last Leaf. Det måste vara den sista alltså. Jag kan tänka mig. Alltså, som sagt, jag har inte kollat andra gameplay-videos på YouTube för Unravel. Så att ni som idiot förklarar mig får tänka på att det här är första gången jag spelar Unravel. Så att jag har ingen aning hur många banor det är. Men jag trodde att Rust var den sista, men Last Leaf är den sista. Så att vi har två banor kvar. Två banor. Så att till nästa gång. Vi ses. Hej då.